Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. Idag så har vi faktiskt ett litet annorlunda projekt här och ni kanske undrar vad det här är för någonting. Men det jag ska berätta här är hur ni kan göra ert eget tyg av en massa tygrester. Och nu handlar det här såklart inte om något tyg som man kan sy kläder av, utan snarare så blir det ett stycke av ett litet styvare material, och så kan man kanske använda det som någon form av dörrmatta eller något, en väska eller någonting i den stilen. Så det är egentligen bara, det handlar inte så mycket om att det kommer att bli supersnyggt, utan snarare ett smidigt sätt att göra sig av med en massa rester som man inte bara vill slänga. Så det vi behöver då är en massa tygrester givetvis, som vi ska klippa i små bitar. Jag återkommer senare om vilka typer av tyger vi ska välja. Sen behöver vi en tygsax, knappnålar, linjal, sytråd, en bit papper, bakplåtspapper alltså. Sen behöver vi den här stärkelsen som jag också återkommer till, och ett strykjärn. All right, så jag har massa olika spill här, så det är verkligen små snuttar som jag har, så det är liksom inga stora bitar. Och vi vill även i viss mån se till att de passar med varandra, och det går jättebra att blanda olika typer av tyg. Det blir faktiskt bara lite roligt, men man vill ändå ha någon form av estetik i det hela så att säga. Så jag har en bit av en skjortarm här som ni ser. Jag har lite jersey-tyg. Sen har jag lite bitar av ett stelare tyg här. Så det blir ganska intressant tillsammans. Men ändå inte liksom för rörigt. Så vi ska börja med att liksom koordinera de här så att säga. Så här har vi den här chiffong-liknande varianten som är väldigt tunn. Vi har lite jersey, vi har den här skjortärmen som jag nämnde. Här har vi från ett par typ chinosbyxor, så det är lite som ett canvas skulle man kunna säga. Och sen har vi ett vitt tyg. All right, så vi ska ju börja med att klippa de här i små, små bitar. Så det behöver inte vara någon speciell form såklart, utan det är liksom slumpmässiga bitar, slumpmässig form. Men storleken ska vara ungefär så här, så vi vill liksom inte att de ska vara för små. Så tänk på det. Sen är det bara att gå loss med saxen. Och det här tar mycket längre tid än vad man tror, kan jag avslöja. Så nu har vi samlat allt det här i en hög, och innan vi börjar så se till också att de olika bitarna av de olika tygerna är ungefär samma storlek. Sen ska vi då försöka få ordning på den här högen. Så vi klipper ut en fyrkant av det här bakplåtspappret och så kan vi liksom försöka anpassa högen efter den. Alldeles strax så kommer jag komma till den här stärkelsen. Så det är ju som en, vad heter det? Det är som en stabilisatör skulle man kunna säga. Så det påminner om flisselin. Men det här kommer typ att försvinna när vi sen lägger det i vatten.
Så det är någonting som man använder till exempel när man gör manschetter på skjortor eller när man stärker kragar, den typen av material. Så det gör alltså att tyget blir liksom styvare och ger lite stadga till den. Vi ska klippa ut en bit som är storleken av den här bakplåtspappersbiten som liksom är våran mall. Okej, sen ska vi ha bakplåtspappret längst ner. Sen lägger vi den här stärkelsen ovanpå. Och sen placerar vi våra tygbitar på. Jag ska berätta redan nu vad vi kommer göra så att ni förstår varför. Vi ska sen stryka. Och pappret måste vara emellan då. Så placera ut alla de här bitarna nu. Så att så mycket som möjligt kommer i kontakt med den här stärkelsen så att säga. Sen lägger vi mer på, ett till lager på här. Så nu har vi alltså papper längst ner, stärkelse, alla tygbitarna, stärkelse och sen ett till lager med papper. Sen ska vi stryka det här med strykjärnet, gärna på ganska hög värme. Och då är det viktigt då att pappret är emellan, för annars så kommer det smälta och fastna i den här stärkelsen. Om det är flisselin till exempel så har det ju som ett slags inbyggt lim liksom. Och det är liksom det som är poängen, för att det då ska fastna i tyget, så det ska hålla det på plats. Men om det kommer i kontakt, direkt kontakt med strykjärnet så smälter ju det och fastnar. Okej, så nu har vi tagit bort pappret och så har jag nålat fast stärkelsen här. Så det är, liksom, det är nästan som en tortellini skulle man kunna säga. Vi vill liksom bara hålla fyllningen på plats här. Så jag har ju liksom nålat som, vi tänker oss att det här ska bli en fyrkantig bit. Som kommer vara ganska tjockt givetvis, men vi vill ändå ge lite form till den. Så jag har liksom nålat fast det här så att det liksom inte flyttar på sig innan vi är klara. Nu kommer det roliga här och vi ska sy fast allting. Och då ska vi alltså bara sy härs och tvärs. Vanlig raksöm, men bara liksom över hela den här biten. Och det är då givetvis det här som gör att allting sitter på plats. För vi har ju massa bitar som liksom bara är lösa nu. Så det är bara sy egentligen så mycket som möjligt. Så dels så hålls det på plats, men det ger också lite stadga till den här biten eller till det här tyget som ska bli. Påminner nästan om pappersmassa eller sån här papier-maché, fast i tygform. Nu ska vi klippa bort överflödet här och tänk bara på att ni håller er en bit från de här, den här sömmen. För vi vill ju absolut inte att den ska gå upp. För då kommer ju allt så småningom att lossna. Så akta er för att gå för nära den. Så nu kommer det själva magiska tricket. Vi ska lägga det här i vatten. Och det som händer då är att den här stärkelsen typ försvinner.
den smälter liksom bort. Och kvar har vi bara tyget. Och voilà. Det här behöver ju såklart torka nu, så vi bara lägger det på en handduk. Försöker pressa ut så mycket som möjligt, och sen är det bara att vänta på att den här ska torka. Okej, nu har den här torkat. Och det är ju lite rester av den här stärkelsen. Det blir som en liksom ett ytskikt. Men det är i princip, det är inte synligt längre liksom. Så nu har vi liksom ser nästan ut som ett så här tjockt brevpapper eller någonting när man gör eget papper. Påminner lite om det. Så nu har vi det här färdiga tyget. Och nu förstår ni säkert vad jag menade i början här, att det är liksom inget vanligt tyg, utan det här är ju såklart någonting som man kan använda till att tillverka någon form av någonting man har hemma, eller kanske en väska eller något liknande. Så skriv gärna i kommentarerna och kom med förslag på vad vi skulle kunna använda den här till i nästa projekt. Tack så mycket för att ni tittade. Vi ses nästa gång. Hej då!